Kan ni vara lite tysta där inne? Kan ni vara lite tysta där inne? Jag ska göra fel. Va? Nej? Nej, jag tänker inte släppa ut det. Alltså jag förstår inte varför Emma var. Hon pratar alltid så här om min hovslagare, min läkare. Och liksom så va, hela tiden min ja, liksom terapeut, min personal och så där va. Och liksom min skomakare och så va. Ja, då tänkte jag, då fixar jag också några sådana va. Ja, så jag har låst in dem här inne då va, innanför kattvinden så va. Men de bara skriker hela tiden. Hon sa så här, Emma, att hon skulle ringa polisen. Men vadå, var ska man ha dem då? Min hovslagare, min läkare, min terapeut, min apotekare, ja. Va? Jag måste ju hålla ordning på. Kan ni vara lite tysta där? De är lite, jag tror jag flyttar ut dem till jordkällan. Nu blir de tysta. Ja. Vad har ni andra dem då? Vad ska jag gömma dem? Tysta! Det var i fred. Tyst! Nu var det tyst.